aldrig riktigt vågat tänka. Och det är någonting som jag alltid sagt, som jag aldrig trott jag på. Och jag är inte någon talare. Om ni lyssnar en liten sekund på mig, det är så här. Det finns en liten sekund. We'll be right back.
underbart. Det dystra 80-talet för en kort stund. Jag flyttade upp från Malmö i augusti 80, det är 41 år sedan. Och det tyckte jag Stockholm var jävligt spännande och jätteroligt och fruktansvärt dystert på samma gång. Och den här låten kom hösten 81, strax efter Moderns debutplatta som kom och försvann. Så skrev jag den här låten.
Jag var på vippen att flytta tillbaka till Malmö. Men kommer du ihåg när vi frågade att spela in den här låten? Bar, ja, det här, alltså, det här är innan Strindbergs fans. Vi ska åka, det är första gången som jag och Janne träffas ordentligt utan våra då respektiva flickvänner som egentligen var polare. Då skulle vi åka till Norseborg och jag bodde vid Mariatorget. Vi gick på tunnelbanan på Mariatorget. Kände varandra lite vagt sådär. Och nere på Mariatorget så var det en riktigt jobbig sån här fyllgubbe nere på perrongen. Och Janne, som är då en legitimerad UFO-magnet, sa till mig att jag vet att den här snubben kommer att vara på mig direkt. Så vi satt oss ner på en bänk där. Janne hade en plastflaska med päron ner med sig. Som den här kyllot trodde då var något helt annat. Så att på de här 3 minuterna innan tunnelbanan till Norsborg kom så satt den här gubben gränsle över Janne på den här. Det var inget sexuellt alls. Och så, det var bara... mänsklig värme, jag utställer någon sorts dumgod här, ja. Jag vet inte fan, men jag alltid liksom så fort... Och då tittar du på mig och sa, vad var jag sa? Det är så kan ju också en vänskap börja. Det är lite likadant fortfarande, när man reser runt i världen, så kommer de. Ja, nu blir det inte aning. Man får säga det som en god sak. Det är i alla fall en dyster betraktelse av en ensam skåning i sina första år i Stockholm. Som nu har lyckats bli 41 år. Mac Chorus-basen, det är jätteviktigt för 80-talet.
Tack ska ni ha! Det kan nästan vara så att några av er känner igen er i den där texten. Jag känner igen mig själv i alla fall. Den man där. Det känns som att man är i Stockholm igen. Nej, vi ska ta några annars från samma tid ungefär. Det här är Johans favoritlåt. Ja. Yeah.
Hårdkokt påskpapper. Idag är jag glad att jag inte har någon kajal och överskor och sånt där. Jag har spelat lite grann med Anders i Lustans Arkej. Mycket trevlig person. Vi spelade tillsammans till ett Clash Tribute Band. Och han var ju väldigt noga med att alltid sminka sig innan alla gig. Väldigt noga, sminkväska och allt det här gamla. Jag gillar det. Jag är från 70-talet. Det är coolt. Men jag är glad att jag inte har smink i ansiktet nu. Ni vet tjejer, ni vet när det rinner in i ögonen etc. För man är inte kul, man vill köpa ett vattenfast och så man köper resten av jävla penna på Arlanda. Nu får man vara blek och grå, det får duga. Finns alla sådana fördelar med att bli äldre? Jag vet inte, en halv meter längre fram än dig, jag vet inte. Jag vet inte. Att det ska regna på mig och inte på dig. Du vill framåt här i livet. All right, framåt människorna vill ha och gälla varandra och sånt. Är du med? Annars ska vi spela på we'll be right back.
Fan, ni har hållit på nästan lika länge som vi. Ni borde bilda en sån ett barn som bara kör där. Ni kan få några gamla outtakes och mangla på. Inte ett tribute band till Strindberg, utan ett tribute band till dem som skrek på 8000 meter av maten. Ni bokar gis och sitter och skriker där bara. Det kan bli något. Nu kommer det till sånt ursprunget i det som nu om ett par år kommer vara så jävla hippt och inne och hipstigt, nämligen att tågluffa. Jag har just sett ut Gomorra-serien, har ni sett den? På HBO. Ja. Om den napolitanska maten. Se den. Den här låten handlar om det i princip. Lite. We'll be right back.
Jag vet inte det här med varandra. Så nu kommer lite rännstensmusik här. Historia där faktiskt. Det fanns ett gäng i Malmö på den tiden, där vi snackar 75-ish. Som hade, de gick ut och turrade på rakbar hela tiden och vände dem i munnen så här. Ner på stan kom en Opel kapitän gissar från 63 och sånt. Rullade in. Det kan vara juggar som vi kallade dem på den tiden. Det är inget rasistiskt, vi kallade dem för juggar för de var från Jugoslavien. Och vi hatade dem. För de slog oss på käften så fort de kunde. Och så var det svenska också lite raggar och så, men de har alltid rakblad i munnen så de är såhär.
Ja, så måste jag göra i Malmö på den tiden. Ja, men vände sig som, och jag fattar inte hur fan kan de göra utan att skära av sig tungan och sånt. Men det, jag vet inte om de gjorde det någon gång, men de var tuffa som fan. Och det var liksom, man bara bra metafor på liksom skillnaden på dem och de andra. Vi kan kalla dem för nästa låt. Ja, i princip nästa låt. Jag också, det är en fortsättning från... Det är helt och hållet andra sidan. Ja, det började med Steam. Det, sen, efter han var rädd för rakblad så flyttade han till Stockholm. Och så bildade vi ett band tillsammans. Då hade jag varit med ett annat band innan. Och det hade Janne också. De hade skägg och mustasch, det var ja. Konstigt tycker jag. Det slutade inte på något roligt sätt och det har inte fortsatt på något roligt sätt efteråt. Så det här är en liten sång vars... vad heter det? Sens moral är Karma is a bitch. Mycket. Har inte du några gamla kompisar nu? Här eller överhuvudtaget? Överhuvudtaget? Nej. Nej. Det är som är det sköna med att bli äldre. Man har nästan inga kompisar längre. Man har mycket vänner och bekanta, men väldigt nära. Det blir gläsare och gläsare. Men jag har ett par stycken i Malmö faktiskt. Och vi tänkte, eftersom vi inte har något nytt material att presentera med Strindberg, så ska vi presentera något jävligt gammalt. Den här låten... Det var faktiskt en hit sommaren 1980, fast ni har inte hört den. Men det var en liten mini-hit och den var en hit i England också, kort stund.
när vi var där och spelade och sånt. Så vi tänkte spela en gammal mardrömslåt, om det är okej. Okay. Riktigt bra, vi spelar som besatt på monument från tiden som var. Dröm om lust och väg. Friheten och jag, friheten och jag, vi skäller från andra. Det som vi vill ha, och vi är våran egen.
religion med pengar de valt att ge vid sina Yeah.
Tack så mycket. Fröjd att vara spelare för folken. Hoppas ni trivdes. Tack! Vi är lite uppvuxna med sånt, både jag och Janne, med sådana band som gör ut sådana trippel-LP på teman till sådana kung Arthur med ett omslag som man kan vrida upp, så blir, kommer upp ett, ploppar upp ett slott sådär. Jag kommer ihåg att jag fick kämpa för att förklara för folk 80 att Rush var ett av de världens bästa band. Så därför tänkte vi nu avsluta med YYZ, om det är okej. Okay. Ja, precis. Men kort var jag. Ja, det var en kort variant. Det är ungefär det vi kan med den. Ja, men i vilket fall som helst så gjorde vi också en sida på ett album helt enkelt. Så vi ska köra alltså B-sidan på ett album som heter Med Strindbergs ur tiden. Right, du menar! We'll be right back.
We'll be right back.
Göteborg, Robert Eriksson. Bäst Lindberg. Ni kan fråga en katt om ni vill ha mat nu. Du börjar puta nu. Bakgrunden till den låten är rätt intressant, för det där blev... Det fanns ju en låt som hette 8000 meter över marken. Så embryo till den låten skrev jag på ett flygplan mellan Stockholm och Ängelholm. Och det finns en person till här inne som var med på den flighten och hon sitter där. Och det var faktiskt under en kort tid i mitt liv där jag var flygrädd. Lite så här, jag gillar inte att flyga, jag var lite så nojig. Det var då i några år, min tid. Aldrig efter, aldrig innan. Jag har varit med om jättekonstiga saker i luftrummet. Men bland de få gångerna som du då riskerade ditt liv att flyga för att ta dig till Ängelholm i alla fall. Ja, men Ängelholm, det har jag gjort lumpen på F10 och det finns inte där. Men det var ju alltså flygflottiljen i Ängelholm för folk som minns sånt. Och det var samma flygplats som man landade på i stort sett. Det var i alla fall, och då skrev jag bara 8000 meter över marken. Kändes, för han sa någonting om att vi passerar nu 8000 meter och landar förmodligen. Om ni har tur. Och sen så blev det någonting som... Det hade kunnat vara 10000 meter. Det handlar om något helt annat sen. Ljudteknik, kan jag få tillbaka basen i morgon? Så det verkar som det har lossnat. Jag tar gärna lite sång. Det är Jonas som har skött vårat ljud genom en stor applåd. Ja, fantastiskt. Och tack för att du fick komma hit och spela här uppe på kåken. Det är fantastiskt. Man kan gnälla över mycket här i livet, men utsikten är inte en av de sakerna. Jag tar basen i försvunnen imorgon, men det är skitsamma, vi kör nu. Ska ta en liten sång som är fan, den blir bara mer och mer aktuell för varje dag som går. Den är gjord någon gång 1981, tror jag. Men den har aldrig varit mer aktuell än den 10 augusti 2021. Tråkigt nog. Om man ska dra av det här parallellen med John Lennon och Paul McCartney så the only thing you did was yesterday. The only thing you did was... Jag lever ibland på gamla livet. Jag längtar ibland till gamla livet. Varför gör jag det när jag lever mitt i den? Det är bra till så. Allt annat är skit. Det var skit i den då och det är ännu värre nu. Och vänta bara till Simon. Jag längtar ibland efter gamla goda tider. Varför gör jag det när jag lever mitt i den? Du har ju fått allt precis som jag vill. För hur går fort med tiden för att spilla dig? Samma kulor som skjuter mig i nacken. Samma direktör som har mig under knacken. Samma visor, samma klickor, samma kärnkastor. Yeah.
bra kväll du blev. Ja. När vi kom så hellregnade. Hundar och katter och allt annat. Grupphaddor. Paddor regnade. Ja. Och då kände jag att The Four Horsemen var runt hörnan. Men det blev bra. Så här. Och vi visste att det skulle bli så här. Eftersom vi har god karma, eller hur? Absolut. Ja. Och det firar vi med att... Alltså sist vi var ute tillsammans och gick på konsert. Vi var ute alla tre. Du och Anneli. Jag och Robban. Ja, Robban. Ja, allihopa. Jo, hela. Jag ser bara att vi ska gå på konsert. Det var den 31 februari 2020. Nej, det finns inte 31. Nej, det var den 28 februari 2020. Så ja, just det. Det finns alldeles för få dagar. Det är därför som man liksom... Därför som tiden inte räcker till. Men 28 februari var det i alla fall. Vi var på Devices strand och såg en av mina stora favoriter, Peter Parrott. Så att, det gjorde att ni gick och leva med den här jävla pandemin, för det var en väldigt bra konsert. Så det här är en ode to Peter Parrott. Yeah.